Idag har musikvågen åkt iväg till Jakobstad för att träffa saxofonisten, sångaren och underhållaren William Stocks från Pargas. William blev utexaminerad musiker från YA Musik våren 2021 och studerar just nu för att bli musikpedagog vid Yrkeshögskolan Novia. Jag ska bli en bättre musiker, en bättre version av mig själv och det där. Och jag ska kunna liksom kunna förmedla min glädje och min kunskap av det här underbara instrumentet. Förmedla den kunskapen och nöje som det ger mig vidare till någon annan. Saxofonen som instrument så fick faktiskt William för första gången upp ögonen för via den tecknade tv-serien The Simpsons. Det var ett häftigt ljud då. Och jag var förtrollad av det. Och sen så bad jag mina föräldrar att kan jag få en saxofon till julklapp? Och så var de så gärna, ja, vi ska se nu. Så fick jag ändå. Och det var egentligen där det började. Liksom. Och sen så i samband med det så hade jag ett uppträdande också i lågstadiet med det. Och jag var så där, det här är ju roligt. Och ja, så det måste nog vara liksom början på det, ja. Så ditt Beatles-moment är alltså Lisa Simpson? Ja, faktiskt. jag är lite tudelat. Jag tycker bara att det är häftigt, men ja. Men det är en seriefigur. Det är en seriefigur. Ja, faktiskt. Och det fina är också att det är en kvinnlig förebild. Så det, jag tycker det känns bra. William börjar så småningom ta lektioner vid musikinstitutet med läraren Tane Kannisto. Men han sysslar också samtidigt med teater, medverkar i Pargastads ungdomsshower. Och efter det gick han med i det första egna bandet Max in the Crowd. Jag blir alltid så glad att någon tar upp det här, eller de här tankarna kommer så spontant igen. Det var nog faktiskt, det var nog rock and roll, det var punk and rock and roll då. Det var liksom, man fick faktiskt leva de här tonårspunkåren genom den här musiken. Vi var nog ganska mycket, eller vi var överallt i södra Finland, vi var i Ekenäs. Vi var till och med i Jakobstad en gång och uppträdde med det här bandet. Det var i samband med någon sån här extrem som hade ordnat någon festival. Och det där. Så ja, vi har varit i Ekenäs, Jakobstad. Vi har till och med spelat på ett dagis, hör och häpna. Punkmusik. Jag tror att de som anställde oss, de visste nog inte vad det handlade om. Så vi måste lite slipa utan nu censurera musiken vi spelar. Men att sånt händer. Våren 2021 gav William ut sin första singel under artistnamnet Sugar Davis. I said hold up, wait a minute, what we got going on here? Sorry for barging in, but I gotta make one thing clear. What's that funky groove you got? Gotta get me some of that. Lay it on me, lay it on thick, man, that groove is sick. Min kusin skickade en så här random name generator. Och sen så blev det vänta nu, Sugar Davis. Det var en del av de namnen. Så det var kova. Liksom det hade attityd och det hade så lite funky, för det var funky name. Och det har som fastnat kvar. Jag tycker det är ett häftigt namn. Och Sugar Davis är en sån där en partyman som har lite kaxig och lite det här. Ja. Hur är det liksom när du skriver egen musik då? Var börjar du? Det börjar från en catchy melodi eller någon basslinga liksom. Ibland så liksom när jag lyssnar på musik så kan jag vara så att ej vitsi, det här är nice. Och sen tar jag inspiration från det och sen börjar liksom vid basen eller om det är någon blåsslinga eller om det är någon viss någon catchphrase, men det ska svänga för mig. Och det är egentligen där jag börjar. Yeah.
bara att jag får stå där och vad heter nu, får göra min grej. Om det nu sen är teater, dansa eller spela musik. Och jag får den här reaktionen av publiken och jag ser att det liksom genuint liksom gör dem glada. Det väcker att det nu intresse och en reaktion. Så det är liksom, det ger mitt liv mening.